Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Livets Gud, uppfyll Filippa med din heliga Ande och hjälp henne att dag för dag leva i sitt liv. Du är döpt, minnen. Du är döpt. Så, titta. Och väldigt många är glada för din skull. Ni får väldigt gärna vinka och säga